Amanda hade ju spottat direkt på golvet, alltså holy. Va? Jag bara vände och gav henne fetaste punken. Var det Amanda då? Ja, det var Lea. 110%. Vänta, vem Lea? Va? Lea... Vad heter hon? Gongosola. Kolla den, på helvete. Nej, det blev ett bra klipp. Alltså Lea är den tjocka, äckliga jävla horan och spottar på den.